rekryterad till den brasilianska jiu-jitsu som jag också gått ett antal matcher nu. Därför känns det ganska bra att gå över till MMA. Jag har tävlat i MMA sedan 06. Jag hade 22 matcher, 8 amatörmatcher och 3 proffsmatcher. Jag har inte kollat upp min motståndare för att jag vill skilja min gameplan till 100%. Jag är stående fighter och jag är bra på marken också, men starka sidan med clinch. Jag har förberett mig för 3 ronder. Jag har tränat för 3 ronder, så jag vet inte hur det kommer bli, men det kommer bli en del. Ja, jag ska in och kriga, helt enkelt. Ja, jag kommer knocka honom. Jag tror det blir första ronden. All right, ladies and gentlemen, we want some superior action! Introducing first in the blue corner, a fighter from Stockholm, Sweden, fighting for Hilti. Give it up for Sharyar Sazesh! In the red corner, we have a man from Malmö.